Äventyr med Rolf och Schlaffla. Tjena tjock. Du är tjock. The third. Allås. Allås. I'm logging in. Ah, Schlaff, Schlaff. Ah. Det är Schlaff, Schlaff. Hej, hej. White lies. Ja. Ja, du har bytt namn. Jag har bytt namn. Jag har köpt spelet. Rolf fanns tyvärr inte ledigt. Så jag fick byta namn. Så jag bytte namn. Och nu har jag bytt namn. Ja. Simple as that. Simple as that. Ja, i alla fall, vi har en egen server nu. För våran andra blir typ... Och den är för lite... Oj, jag får för grief. Are... Oh, I don't like you, grief. Ja. Yeah. It's no good. You shouldn't do the griefs. Where the fuck is Hardy Fluff? God damn. Hardy Fluff! Oh! We can join the game. Hello. What's up? We have a new friend. He is called... Hey, det är Hardy Fluff, what's up? Hey, white lies! What's up? Hey! Ja, i alla fall, en survival server. 100% fucking survival. Awesome. 100% awesomeness. Oh, yeah. I'm chopping some tree, I'm getting wood. Ooh. I'm gonna take some tree now. Pretty awesome. So... Chop, choppy, choppy, chop, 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 I think we need a lot of wood so I get as much wood as I can. I think I'm done with my wood. Wood, I have wood all day long. Jag lägger bara skaffa så mycket som möjligt. Ja. Wooden planks. Oh, sexy skin, bitch, yeah. Oh, yeah. What? Funny image. I'm up there. White lies. Behind you, motherfucker. What are you doing? I'm jumping around with my giant balls. On my you don't ship. Have giant balls. But you wish I had. Yes, I do. Why up there? Who am I kidding? Oh, it's a fucking swimming pool. Yay, dick. Splashing around in a baton. Okay. Same freaking thing. Ja, oh, dude, vad det laggar. Ja, vänta, ej, jag gör en sån här crafting table. Ja. Yeah, oj, fan, nej, vad helvete, hur gör man den här då? Ja, oh, just det, nej, fan, så. Ah. Men, jag lade gris. Gris, nuff, nuff. Nuff, nuff. Ja, jag fick nuff, nuff. Nuff, nuff. Nuff, nuff. Nuff, nuff. Vad fan, nuff, nuff. Han heter Snapslam. Nej. Vad pratar du om? Nef, jag talar om din mor. Snackar du om min mor då? Jag snackar med mor din. Det, vänta, det är ju mörkt nu. Ja, fuck, vi måste... Ey, är ni uppe på berget? Ja. Ja, jag kommer. Jag tänkte, det är jätteläskigt här. Ja, jag tänkte vi kan bygga snabbt lite skyddar upp eller något. Ja, jag har börjat gräva in här. Så... Ja, men det är... För att skaffa sten för sig, men det kan vi göra till... Ja, men har du Flaff? Hallå? Ja, hallå? Flaff, Flaff! Where the fuck did you go? I berget. Alltså, du bara springer iväg ifrån här. Här, ja, men där inne. Ja, men vi har en sån här ingångsbergshus. Ingångsbergsgrund. Dig. Dig. Okej, men det här blir vårt hus då, eller? Så här, ja, vi måste fixa sängar också. Ja, just det. Jo, men ja. Men jag tänker bara som ett shelter så länge, ifall det kommer typ mobs och typ mobbare. Måste ha kol nu. Ah, fuck, we need some torches. Jag såg lite kol där, men det är på bergväggen. Jag ska göra lite saker. Jag vill inte trilla ner här. I'm doing nej, things with your mom. Vad fan säger du? Nothing. Jag behöver en shoppare också. Där. Shop, shop. Jag vill inte. Nu gör jag så här. Det är en kossa på vårt berg.
Jävla... Oh my god, why? You can't be cow on a hill. Nej! That's thinking illogics. It's very logics. Oh, holy fuck. Var har vi... Holy... Var är kolen? Jag ser inte den här. It's a holy fuck. It's when Jesus met Mary. Eller vad fan hon heter. And when you have sex with a priest. That's holy fuck. Oh god damn, det var rätt kul faktiskt. Just... Ah, oh, the bad sense of humor here. Okej, jävlar vad schysst mapp. Du ser, ah, titta, öken! Öken, öken. Jag vill ha den där jävla... Nu tappar jag ju bort vad kolen var. Men jag har kol här. Alltså. Hej. Kompis. Kompis. Var är ni? Är det uppe? Jag är uppe, jag vet inte vad ni... I don't know what I'm doing. Oh my god, alltså, oh, jag bara fixar. Jag hittade sugarcane där nere. Med skeletons. Doesn't matter, had sex. Det är en pig där nere. Oh, I want to shop shop little pig. Nej fan, det är massa creepers som tar bort här. Ajajajajaj. Vi kanske borde nämna att vi ska ha vi har creepers på också. Ja just det, vi har creepers på. Vi får använda TNT och allting, det gör det lite mycket roligare. Eller kortare också, men... Ja, kortare också. Kortare men roligare. Okay, ja, men sätt in den i huset då. Jag gjorde precis här. Stop talking about poop. Du puttar mig. Boobies. I like boobies. Måste... Skulle vi ha lite torches eller? Ja, det finns ja, torches. Många? Alltså, många. Ja, ja, ja. Jag fixar 8 var. Ja, jag har lite dekoration till huset nu. Jag ska hugga ner trä här uppe. Ja, men ej, det är ju fint träd. Nej. Men plantera det igen. Jag ska bara plantera trä. Oh, you just didn't say what I think you did you? Yes, I hate your wood. Vill ha eller? Everybody likes my wood. Ja. Vänta, hur ser det här? Throw it at my penis. Ej, fan, har man det i den här? Penis? Ja. Du får väl kolla. What are you doing? Oh my god. Ej, fan, fick jag något eller? Jag fick ingen. Nej, men nu, vänta, vänta. Jag står här nu. Så, där uppe. Yay! Vi gör så här så det inte kommer ut massa, eller kommer saker här ute. Ja. Kommer ingen säkert. Alltså, fuck, jag måste koka lite mat om jag kan. Det gör jag också. Så är det den där. Det är en säkert. Ja. Plantera ett träd till då. Ta ut en sån där så tar jag min här. Det är ett träd här med. Så. Du är ett träd. Oh my god, my dog is barking. Och den hund. Åh, vad gulligt. Snuttet gulligt. Jag kan inte hålla med den. Ender guy. I want less stick. Oh, vad fan? You can have my stick. What? What the fuck are you talking about? A boot. Where is the boot? I'm talking about the boot. Boot, boot. It's a butt in your butt. It's buttception. No, it's just weird. Martin! Va? Där nere. Ja, men titta. Hitta en grotta. Nej, ja, men det är vårt hus. Nej, men nej. Där borta. Ja, ja, men det är asgryst att ställa. Oj, det slutar puttas. Men det är fortfarande mörkt. God damn it, why can't you go down any faster? Nej, det är